Löwensköldska ringen av Selma Lagerlöf, del 11. Marit. Adrian låg nerbäddad i föräldrarnas säng. Han var blek och rörde sig inte. Pulsen fanns där, men den var nästan inte märkbar. Han levde, men det var inte mycket mer. En dräng hade ridit för att hämta doktorn, men det skulle ta dagar innan doktorn kunde komma till Hedeby. Fru Löwensköld satt bredvid sin son och släppte honom inte med blicken. Baronen satt där också ibland, men han hade svårt att sitta stilla. Fröken Spak var den enda, utöver dem, som fick komma in i rummet. Hon hade vaknat när Adrian skrek och hjälpt till med upplivningsförsöken. När tjänstefolket hade frågat vad som hade hänt, hade Malvina berättat att Adrian hade ropat något om generalen. Han ville väl ha tillbaka sin ring, sa en piga. Vad är det för ring du pratar om? Frågade Malvina. Vet du inte att generalen letar efter sin ring? Nu fick Malvina höra hela historien om gravplundringen och då var hon säker på att ringen fanns på Hedeby. Om generalen inte fick sin ring skulle Adrian dö. Malvina förstod vad som måste göras. Hon bad alla om hjälp att leta efter ringen. Man vände upp och ner på allt i huset. Malvina sprang då och då till sovrummet. Vid ett tillfälle fann hon fru Löwensköld gråtande. Adrian är sämre, snyftade hon. Nej då, sa Malvina och kände på pulsen. Snarare bättre, tillade hon för att lugna frun. När hon la ner Adrians hand gav hon den, utan att tänka sig för, en lätt smekning. Fru Löwensköld noterade detta. Gode Gud, tänkte hon, stackars barn. Är det så hon känner? Jag borde förvarna henne. Nej, vi får ju ändå inte behålla honom. Den som generalen är ond på måste dö. Malvina gick tillbaka till köket och frågade pigorna. Finns det någon man brukar kalla på vid en olycka eller när någon har skadat sig? Tills doktorn har hunnit fram. Pigorna nämnde Marit Eriksdotter, men hon skulle nog inte vilja komma till Hedeby, trodde de. En av pigorna stod på stegen i köket och utropade. Här är något jag har letat efter. Adrians gamla toppluva. Vilken oordning det måste ha varit i huset innan jag kom hit, tänkte Malvina. Mössor i köket. Köksan förklarade att hon hade tänkt att göra grytlappar av den, eftersom den blivit för liten för Adrian. Det är väl synd att klippa sönder den, sa Malvina och tog med mössan ut för att vifta bort dammet. Ute på gården mötte hon baronen. Pigorna nämner en Marit Eriksdotter som förstår sig på läkekonst. Jag skulle gärna fråga henne, sa baronen, då det gäller min sons liv. Men fröken Spak, jag tror inte att det är någon idé. Hon skulle aldrig sätta sin fot här. Malvina vågade inte säga emot utan fortsatte att leta efter ringen. På eftermiddagen gick hon till Ålsbyn. Det var omöjligt att sitta och vänta på doktorn. På trappan satt Marit Eriksdotter och vilade. Hon kände genast igen fröken Spak. Vill de att jag ska komma till Hedeby nu? Vet Marit hur illa det står till hos oss? Frågade Malvina. Ja, jag har hört det och jag vill inte komma. Malvinas axlar sjönk och hopplösheten sänkte sig över henne. Hon fick inte fram ett ord. Hon hade varit så stark hittills, men Marits ord fick henne att brista, och nu kom tårarna. Hon gick fram och lutade pannan mot en husvägg och grät högt och otröstligt. När Marit betraktade hennes gråt, kärlekens tårar för den älskade, skedde något i hennes egen själ.
Hon hade fått veta för ett par timmar sedan att generalen nästan skrämt ihjäl Adrian och känt att nu var hämndens tid inne. Hon hade väntat så länge på detta, men alltid förgäves. Baronen kunde ha räddat de 3 männen, men han gjorde det inte. Att nu säga att hon inte kommer var Marits sätt att hämnas. Men när hon såg flickan gråta mot väggen väcktes ett minne hos henne. Även hon hade gråtit mot den hårda väggen utan att ha en människa att stödja sig emot. Hon såg Paul Eliasson framför sig och hela hennes hjärta fylldes av den kärlek han hade gett henne. Känslorna hon trodde hade svalnat brann med full kraft. Samtidigt kom smärtan som känns när man mister någon man älskar. Marit såg på Malvina och förstod hur hon kände det. Hon kunde inte med att vara orsak till att någon fick lida så som hon själv hade lidit. Kom, jag ska gå med, sa hon helt kort. Och så följde alltså Marit med Malvina tillbaka till Hedeby. På hela vägen sades inte ett ord. Malvina anade att Marit funderade på hur hon skulle bära sig åt för att hitta ringen.